Det är dags för Mosses minus. Kan panelerna för en gångs skull lista ut vad som ligger på min minuslista? Jag har som vanligt valt ut tre personer eller händelser som ligger där. Vi börjar med lag Annika. Kan det vara Peter Harrison? Att han riskerar fängelse för någon ekobrott? Var något sånt. Ja, det är under utredning i alla fall. Ja, just det. Man kan ju åka i fängelse. Ja, han riskerar bara fängelse om han blir fälld. Jag har svårt att tänka mig Peter Harrison i fängelse. Varför det? Ja, men man har ju sett så här i filmer där de försöker smuggla in en bågfil i en tårta. Men i Peters fall vill man säga att man försöker smuggla in en tårta i en ännu större tårta. Men en annan grej med just med Peter. Vad är det där? Det är en helt vanlig tårta. Nej, det är en tårta i den! Men Robin, om man skulle hamna i fängelse skulle vara kostnadseffektivt. För de behöver inte ha så smalt mellan gallren. De kan spara varannan pinne liksom. Han bara... Han kan banta sig ur kumla bunken. Ja, men går han ner 200-300 kilo kommer han emellan där sen. Det är perfekt. Om han låg ner vid muren så kan de andra springa och studsa på hans mage. Man ser hans anteckningar med flyktplanen och bara ät upp två av vakterna. Vad fan? Han äter ut en tunnel. Ja. Det skulle vara väldigt roligt att se honom försöka göra som Urset också. Du vet, han oljar in sig så här genom den här lilla bönken. Han står där och bara, vakterna bara, vad gör du för någonting? Jag kommer på. Han bara, ingenting. En liten märke här bara efter tunneln. Kolla, det rinner tårar på mig. Du har grinat till och med. Ja. Ja, men jag tänkte på min förra flicka.